Är det här din naturliga plats? I friidrottshallen? Nej, det är inte min naturliga plats. Nej, basketlinga tänkte jag. Ja, det är med att jobba med elitbasket, det tycker jag är kul. Mm. Så jag är faktiskt född i Solna. Uppväxt i Solna. Hur är det att ha Gerke som chef då? Det är bra. Vad tror du, vad har du för förväntningar på laget? Det är stora förväntningar på laget, tycker jag är bra. Intressant lag. Fem viktigaste spelare. Jag tänker väl en startfem här egentligen. Ja, alltså, fem, det är många som är viktiga spelare. Men självklart så är ju Olli som playmaker blir viktig då. Det är en viktig position. Sen så är det ju självklart kaptenerna är ju hjärta och ja, tradition i laget. Både Leslie och Jim då, som är kaptener, är ju viktiga för laget. Driv på laget. Och om vi ska vara med och vinna så behöver vi ha utveckling av våra unga killar Alex och Daniel. Hur är Daniels form? Han fick inte spela så mycket förut. Nej, han har varit mycket skadad, men han har sett bra ut på de matcherna han har spelat. Han har fortfarande, han måste ta lite försiktigt med rehab och så vidare, men sett bra ut när han har spelat.